Det är i första hand en fråga om attityd och mentalitet. Går vi ut där och är bara skoningslösa, oavsett om det är att vi har bollen och vi bara pushar dem. Skoningslöst där ute, bara mala. Gå in här, fyra stegar, jävla goda bollen. Bara galet att vi inte har fått in en boll. Att vi skjuter i ribban, att vi skjuter just utanför, att vi missar med någon decimeter. Okej, det är fotboll. Möjligheten finns. Det är fotboll!